Välkomna till M3.se's YouTube-kanal. Idag ska vi unboxa ett paket från Nintendo med ett spel som jag sett fram emot väldigt mycket. Och det är inget vanligt spel, utan det är en sorts fusion mellan tv-spel och leksaker, lik de här Skylanders som fanns för ett par år sedan, fast på en helt annan nivå. Det är Mario Kart Home Circuit, eller Mario Kart Live Home Circuit. Låt oss se vad som finns innanför paketet. Det rör sig alltså om en radiostyrd racingbil med Mario Kart-tema som styrs via din Nintendo Switch. Karten är utrustad med en kamera som skickar signaler direkt till konsolen och därmed kan du skapa dina egna banor i ditt eget hem för att sedan racea mot radiostyrda motståndare. Det första vi ser är instruktionslapp. Där står det att du inte får med någon fysisk kassett i spelet, utan själva mjukvaran du parar ihop med karten laddas ned via Nintendos e-shop. Vidare ser vi att vi också får med en USB-C-laddare. Den kan du med fördel stoppa in i själva switchen eller en sån där nätaggregatsadapter. Nu kommer vi till själva huvudakten. Det är Mario Kart-bilen som är utrustad med en kamera. Som vi ser här. Den väger inte så mycket. Väldigt detaljerad och glansig. Och vi ska se vad vi mer får i paketet. Det är några kartongbitar som ska hjälpa oss att bygga vår egen bana. Dessa känns igen av kartens kamera och förvandlar dem till lite mer levande genom AR-teknologi. Som vi ser här så är pelarna byggda av kartong. De är gjorda av kartong. Det är ett grepp som Nintendo tidigare har anammat i Labo, om ni kommer ihåg. Och Mario Kart är ju oftast roligast i sällskap med andra. Men för att spela två eller fler spelare krävs att varje spelare har en fysisk kart och en tillhörande Nintendo Switch att styra karten med. Och vad tycker vi hittills? Vi har testat att köra runt lite, vi har byggt en enkel bana och vi finner att själva karten är väldigt responsiv och att gameplay är ju exakt som sig bör i ett Mario Kart-spel. Den här AR-teknologin som spelet bygger på, den gör så att dina vanliga banor, alltså dina vanliga egenskapade banor, får ett nytt liv efter varje kupp. Och det borde ju gott för hållbarheten, om man säger så. För en mer utförlig förhandstitt så surfa gärna in på m3.se. Håll också utkik efter vår kommande recension, då vi kommer ha testat alla möjliga sorters banbyggen och tvåplayerläget.